Vart vi än går och vad vi än gör så matas vi av värdegrund av företag, universitet och till och med myndigheter. Men inte bara vi vuxna, utan nu gäller det till och med barn. Nickelodeon som är en amerikansk barnkanal kom nyligen ut med ett inslag som heter The meaning of Pride för att fira hbtq-rörelsen och Black Lives Matter. It's pride, everybody. Ja, detta var alltså en drag queen som framför en hyllningssång för pride på en barnkanal. I musikvideon så ser man också att Black Lives Matter har smugits in i budskapet. Och jag har förstås inga problem med människor som väljer att vara dragqueens. Det är upp till vuxna människor att leva som de vill. Men är det verkligen lämpligt att mata små barn med vänstervridna politiska budskap på det här sättet? Underhållning kan inte bara vara underhållning nu för tiden, utan nu måste allting politiseras, till och med barnprogram. Jag bodde själv i USA som liten och tittade mycket på Nickelodeon. Jag minns dock inte att det var speciellt mycket drag queens eller politik i de program som jag tittade på. Sen när gick barnprogram från att handla om underhållning till att indoktrinera barn i att vara Pride-anhängare? HBTQ och Black Lives Matter handlar inte ens bara om tolerans så som man vill att det ska framstå. Det handlar inte bara om kärlek för alla. Det är ett ideologiskt och politiskt ställningstagande som barn inte ska behöva tvingas in i. Och Jag tycker det är synd att barn inte längre får vara barn. Jag vill inte låta som en klyschig boomer här, men saker och ting var faktiskt bättre förr. Som barn kunde jag titta på barnprogram utan att bli matad av woke-ideologin. Jag kunde skratta och njuta av roliga program utan att behöva oroa mig över komplexa politiska problem där ute i samhället som jag ändå inte skulle förstå som barn. Dagens barn kan inte bara skratta längre. De får inte bara vara barn. De måste, de måste oroa sig över att världen bara blir sämre och sämre och att man ska vara Pride och Black lives matter-aktivist. Och man ska oroa sig över klimatet och ha klimatångest och allt möjligt. Jag tycker det är sjukt hur vårt samhälle ser ut idag. Låt barn få vara barn och låt politik vara där den hör hemma. Inte i barnprogram.